Bra gjort, Linnea. Ja. Den satt. Ja. Mariten går i position framför vinschen bakom Linnea. Så alltid framför Samuel. Satsa på att försöka komma upp till gul. Eller är gula längre bort? Ja, gula är där. Jag menar så. Ja, vilken är närmast? Vilken är fördel? Jag tror att gula närmare. Startlinjen mellan båten och gula. Nej, röda flaggen och gula. Vad nära de kör. Det beror på vilken väg man väljer. De som ska... 3 minuter. De som gick på Vingerö behöver ju gå ut. Men de som går rakt på, nu ligger de ganska lika. Men om du går mot Ingerö får du bättre vinkel när de kommer dit. Om vi möter dem här. Ja. Jävligt svårt. Är flaggan närmare oss eller? Flaggan är närmare va? Ja, jag tycker. Satsa på den då. Jag tycker flaggan är närmare. Ja. Måste du runda den eller? Ja. Ja, det känns konstigt med den. 2 minuter. Ja, det är nog precis bara runda den då. Men är det frågor mellan startbåten och båten? Mellan röda flaggan och gula är saken. Man måste runda antingen gula eller röda. Runda det som är närmast. Jag hoppas att man kan säga att den röda flaggan är närmast. Är bommen upp direkt när vi har rundat? Ja. Peter? Ja, det är med. Bommen upp direkt när vi har rundat. Ja, det kan vara ett båda som kan lösa. Men det blir Styrbo som blir suggad. Ja. Vilken sida sätter vi bommen nu på? 1 minut. Styrbo sida. Från 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hur är det? Jag kan nästan dra bommen nu va? Nej. Inte? Okej. Jag är lite ivrig. Måste stanna motorn i tid. Ja. 10. 10 sekunder, vi borde nog stanna motorn nu. Ska vi ja, där gick starten. Okej. Okay. Stämmer inte med klockan alltså? 10 sekunder var det fel. Ja. Jag sa det. Det var din svar. Det är ofri bogar också, så beredda på slag. Slår de 5, 4, 3, 2, 1, hur är det? Kom igen. Gissa, nej. Vi ska se i alla fall.
När du står här så kan du vara för att vara med och trycka ut bommen också. Ja. Så får du stå där. Peta puppar akter över. Jag ska göra så bra, inte bra. Jaha! Men det var bra ändå, så det, det var rätt. Det gäller inte på VFL vinsten. Jag? Ja, det är jag! Ja, men gud! Det är så vanligt tvärtom. Det är klart, jag ser ju inte. Det är därför jag inte ser dem. Har du släppt, Linnea? Håll du Linnea på ditt blod. Håll kvar. Alldeles för löst. Linnea, kom igen. Lugnt, Linnea. Lugnt, fint där. Bra. Stor den där. Vänt. Peter, du är med och förväntar dig också. Marcus, grejen har fast tillbaka. Peter, du kan stå här och så trycker du ut bommen. Ja, så att det är skotet som är för tjockt. Du bara står där. Nu ställer du det här uppe. Så lutar du bara bommen mot bommen. Då har du runt om bak. Vi ser ut i lä. Det är giftdags. Och jag lovar att få in där. Hårdare stor. Det är mer släpp, Peter. Och leta vindakter över nu. Kom igen. Ja, nu kommer en vind där. Lite proffs nu strax. Härligt, kallar du den då? Lite tajt, Linnea. Där kom in där. Kolla in dig. Det är bra. Det börjar, vi har en ökande vind här. Ja, de har det. De får inte hitta för sent. Alltså, har ni inte power till sig så finns det bra att ha en gift. De finns nästan inte att de har svårt att... Jag tycker vi ska ha gift. Ja, förra. Gippa de 10. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Loss! Loss! Hon kommer! Hola.
drar vi Peter och Jorma. Vi ska flytta vindarna. Ser ni mörkt vatten? Mörkt vatten. Vi har, den ligger ungefär 30-40 meter bakom oss. Ja, en liten truck där på gång, sakta. Ja. Falla lite på det då, kommer ner. Vi tar fortfarande 30 meter och ligger i och ligger precis före. Kommer inte fatt. Sakta ner lite. Nej, det är inte det. Det var väldigt lite på. Men vi ligger inte så långt efter nu med tanke på våran start. Det är en bit i tid, men inte så långt i afton. Jag tror att släppa ännu mer i tolvan. Dra ut en bra halvmeter där. Och dra lite ut. Jag har med vind där bakom. Inget infull. Men jobbar där jag och Peter på att ni hittar vinden. Ja, vi har ingen vind att vänta oss än. Nej, det är ganska härligt. Säg gärna det då, för då vet ni ja. Att ni kommer. Ja. Nu känns det som det kommer lite ändå. Kommer det, det känns som att du trycker på. Mm. Nu börjar det blåsa där. Kommer. Det är ganska jämnt i alla fall. Vi får en vindpust som bygger upp här. Så vi lär ha det lite. Den ligger nog lite över vattnet, vinden. Ja, de vill ha tiktak där eller ska ta bort det? Inte nu, men kanske om det börjar dra i. Han där nere går bra nu. Närmast inga röda verkar jag trycka på. Allt samma. Nu blir det lite svart. Ja, samma. Tack Linnea. Nu kommer. Är det jämnt överallt? Ja, det är jämnt. Det ser jämnt ut. Det kommer en liten puss där nu. Nu kommer vi kapp de andra. Vi ligger i den här vindstråket som är bakom 20 meter. Nu kommer vi kapp oss. Vi sitter så lugna här framför. Marcus, det är jämn vind och allt. Vi ligger precis i framkanten på den här vindpusten. Den är inte åtdragen där. Blås. Tack,
just det. Här är bra. Tackar. Lämn in. Högt eller brant. Motar. Det kanske var från båten bara. Nu ligger vi framför, vi åker vid vindpusten där. Vi har ett gilva med stråk nu. Jag har staren där bakom, tack så mycket. Vi kommer med vindpust igen. Kommer. Ja, det verkar som att de motar i pustan. Vi har turen och ligger på vindpusten precis. Vi var tvungna att ge dem lite hand. Vi ligger precis och det blåser bättre längre bak. Men vi åker på upp svingen. Bra. Bra. Kommer en vindpust där igen. Nu kommer vi in plus. Ja, det är helt jävla uppgjort. Jag ställer du blir rädd på den då. Se om du kikar, hålla undan också. Ja, det är bra. Ja. Vindbom ner nu. Vindbom ner. Vindbom ner. Vindbom ner. Kom nu, stena kan du. Det regnar. Bra. Akta huvudet Peter! Skjuta! Förbereder förslag
bra, bra. Jag tänkte precis inte. Ja, då räcker det. Vi har vind här. Ja. Ja, här är två. Vad är det som ligger? Alltså, hon var inte uppe. Det var ju bättre vind där. Det kommer en vindpunkt här igen. Som de nere fällarna. Det är samma. Japp. Det är de. Allihopa igen. Det är inte toppfällarna. Nej, precis. Ja, men, vi lever med det här. Det är okej, men vad så? Beredd då. Kom igen, skoja. Ja, nötte på fem. Nötte på fem. Följer det här. Det kommer en halv igen. Fallit också. Ja. Fundera på när vi ska slå i förhållande till 3-3-2. Nu då.
Johan. Johan, det där gamla Aron. Får bevaka 332 där också när vi utifrån när vi ska få. Ja, nu kom höjden tillbaka. Ja, vinden tänker på skitvind. Ja, om de slår så kan vi gå förbi, men om vi slår först så kanske de slår på oss. Ja, just det. Avtar lite där. Få som börjar liksom lufta. Kom en puff igen. Jag blir lite klåt med sig samtidigt på Samuel. Vagnar upp. Så att bomen är kvar i hela tiden. Ser du att de har tappat vind? De har tappat fart. Ska vi slå? Johan Basen börjar ha skit av Peter Johansson. Och Marie släpper en liv på maxlaget. Släpper en. Då är vi där till verkligen. Peter, du kan komma upp också. De har slagit. De slogar 32 där. Ja, nu är det 10 grader har vi nu just, men... Jo. Bra, Samuel. Det var lite kallt det där. Man kunde bara stänga lite grann. Jag tappar fart. Ja, nu fick vi vind igen, så då kanske... Det var X34 som var. Här där ute kommer högen tillbaka. Var det vår Marie också nu? Jag hoppar du ur recessionen. Jag fick lite baksal höjd. Hur mycket var det? Var det 5 grader eller? Nej, det fick vi ännu mer. Då har vi 10 grader till. Bra, jag ser att de... Kolla på hur de går upp på linjen också, om det är olika fördelar. Just nu är det här oerhört bra. Nu tycker jag den här, när det är skärgård 2 eller med eller 2, så tycker jag de har bra. Tillbaka. Mälstad där, H-båten, han är en väldigt duktig seglare. Ja, han är med och tävlar med nationsflagg uppe. Okej, jag trodde det var en cruiser. Ja, men han har nog siktat direkt i mållinjen utan slag nu. 3-3-2 han slår. Ja, men alltså Scampin där uppe, den går ju inget bra. Scampin och Scampin, jag tycker det känns som mer tryck på det här. Marie lät lite upp på backslaget. Aron, vad säger du? Slå eller fortsätt? Jag funderar på att gå mot udden på Sumpholmen här. Ja. Men det är mer för udden då. Nej, jag tror kanske det är bättre att fortsätta faktiskt. Vi får lite mörkare vatten här. Vi kan göra flera slag. Det går ganska bra. Mer läkring. Läkring. Vi har ju en puff som ligger framåt nu här en bit. Det kommer en puff här. Vi kanske ska slå innan den tar slut, men den är nog 200 meter till lång. Som vi är inne i nu, så jag skulle väl säga slå innan den tar slut. Den kör så långt det går. Men fortsätter vi i den här riktningen så ska lugna den ner sig precis som Ludde. Vi har ett stråk med vind här. Och lite planare båten, det finns lite att hänga på. Går du? Ja. Hur långt är det kvar, Jorma, innan puffen tar slut? Och motar kraftigt där. Det är bara tappat lite, vi kommer till nästa litet stråk nu, men det är inte lönt att gå längre. Nu har det motat 15 ungefär. 10-20 meter, nu kommer puffen här.
Den sista puffen, sen blir det helt rent där. Då blir det ganska blankt vatten. Nu har vi lite stråk med mörkt vatten som kommer. Ja, nu börjar vindstråket ta slut. Så ja, kanske är snart. Läge. Och nu har vi tappat 13. Vi har tappat fart och börjat tappa riktning. Jag tycker det är Sitter fast. Så! Nu! Vi är på att justera backslaget också. Nu har du Marie. Nu får du hårt. Alldeles för hårt. Nu har 3-2 fått fart helt plötsligt. Nu kommer en vindpuff. Vi får lite vind här nu. Nu kan det bara komma in. Vi sitter kvar här. Såja. Mota för dem framför där. Så ser vi någon vind kan det vara läge att slå igen, men det tar ju tid också. Två 89, 290. Nu kommer vindpuff. Lite över, inte för mycket. Gud vad känns den här båten. Mega 36 har det. De har gått bra på sitt. Tittar man höger? Ja. Ja, de gick ut mera mitt på backen. De slog ut efter den här vinden. Nu tappar vi höjd. Nu tappar vi in. Det var läge att slå. Jag ser att de andra ändrade också lite grann. Det ligger lite vind upp mot delen där. Tomari släpper också lite. De har lite mer fart där. Kommer lite småpuffar. I målet nu så ser det dåligt ut i Lovart. För målet är där inne nu i varje fall. Ja. Det är stilt i Lovart. Man får inte gå över halva verkar det som. Det är
Du har en båt som slår precis vid målflaggan. Bakåtflaggan. Den är vit stor. Och det är i en lätt, tror jag. Den rundar upp precis som vår. Tror jag. Man måste gå rätt nära då. För vi var helt säkra på att den gula pricken inte är del av det här benet, va? Den stod inte angiven som... Nej, den stod inte angiven. Det var bara den där rumpryckan där borta var angiven, sen var det mål. Runt den här. Ja, den här var bara med i starten. Ja. Banan var ritad på den här sidan, ja. Men det stod ingenting om. Ja, okay. Vad är det där för båt? Är de här, eller? Vad sa du nu? Är det med djupet här, Marcus? Vill du gå för långt? Ja, det är illa. 6,3 vatten igen. Vi har tagit en del på 32 nu. Men det är svårt att säga när vi behöver ju lite höjd. Vi ska inte gå in i bleket här under sumpan. Jag ska säga 10 till slag. 10 till slag. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Låder du det? Belovat. Nu hänger vi ut. Häng ut lite. Häng ut här. Sitter fast! I början, va? Vad har du? Det är väldigt stilt det där. Frågan verkar bra spår. Jag tror inte vi ska gå för långt förbi den. Då kan det bli stilt igen. Jag vet inte om hon sträcker upp hela vägen och... Du kan nog inte gå förbi H-båten. Tänk på hur du slår med rakt fram. För sen tar vinden slut efter den. Då säger vi 10 till slag. Ja. Okej. Okay. Vill inte hamna i skiten heller bakom den. Jag kan ta rumpan på H-båten kanske, eller? Eller har vi ändå 3-2? 5, 4, 3, 2... Skjuta, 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 skjuta. Ågon har gått in i stiltjäm. Ja. Ågon har gått in i stiltjäm. Och inte för hårt, bara Linnea. Är det för hårt nu? Ja, det är gränsen. Jag släpper snurpen här lite om du är okej med dig. Du är lite rund i bak. Har du med Linnea eller med mig? Linnea. Jag vet inte vad det där vad du gör nu. Vad den är lite aktivite. Rund i bakkanten. Jaha. Men jag släpper den lite så kanske vi får ut den, tänker jag. Jag ska få äta. Sådana där detaljer kan jag inte. Jag är låg bara som är. Krogen har ju fått lyft 20 grader jämfört med oss. Mm. Ja, om den är rund så, då stoppar den vinden där. Jag kan inte bort den. Man behöver dra åt den när det är hård vind, för annars kommer den fladdra. Okej. Okay. Ska vi släppa tills den börjar fladdra egentligen, sen dra åt precis som slutar sig fram och fladdra, eller hur? Ja, det skulle jag. Det är ungefär där man ska stanna. Om man kan gå lite hårdare. Nu fladdrar den inte. Nej, jag tänkte mig lite mer så. Ja, räcker mig. Vad bra, de har fått stilt till där borta.
Vi slår i H-båten. Tror vi ska slå. V32an har vind. Bra vind. Shogun kommer igång liksom bra. Shogun får knappt in. Det är väl relativt snart kanske. Försiktiga rörelser på bordet nästa slag. Men jag tror att vi ska göra det. Shogun kanske har högmast. Det kanske blåser där uppe. Inte på marken. Ja, lite så är det ju. Och det har ju vi med. Jag tappar fart. Tappar fart. Det blir stilt. Ja, eller? Tapp. Ja, vi står på en gång. Sitter fast. Ja, jag drar ut den. Nu kommer vi in. Det pustade på. Kom igen. Kan nog skota lite nu, Linnea. Nu får vi arkonan i illa läge. Nu ska jag ta lite till, Marie. Tror du kan dra lite mer? Jag ser spridan här. Du är så här från spridan. Jag vet inte, vad vill du vara ungefär? Nej, jag vet inte riktigt. Där det känns bra. Ja, där jag vet inte nu. Lite hårt där kanske. Ja. Där vi skriker på båten när jag går igång. Styrbord! Vi får slå en gång till, va? Lite hårdare, Marie. Hårdare. Det är bra att kämpa, Stefan, ensam. Ja. Flaggan är uppe också. Det blir något fel, men det är lite vinnigt. Det är bra. Flaggan. Ja, vi har ju smässigt. Jag har ju på linjen är det? Ja, vi ska ju gå så vi kommer så nära femman. Den är ju närmast. Men det är dags att slå. Ja. Klar det. 5, 4, 3, 2, 4, 5, 5. Två båtlängder kvar. En båtlängd. En halv. Det är dags. 5 meter kvar. Är du säker? Ja, nu är det 3 meter kvar. Nu kanske. Men är det verkligen... Det är den där. Ja, men frågan vilken femma? Den här femman? Ja, det är flaggan skulle jag tro. Ja, där, men nu, jaha, den, ja, den är med. Jag visste bara att det var femman. Jaha. Ja, då är jag inte säker. Nej. Dags nu, eller? Ja. Ja, de kan inte se, de ser inte ens linjen, det är flaggan. Tackar för det. Ja, ja det är flaggan och... Oh. Det är bra att du sa till, men jag har tänkt inte på att... Däremellan. Ja. Ja, okej. Okay. I mål är vi i alla fall. Ja. Ja, men det där var kul ju. Ja. Det hände en massa sånt. Jag kan bara se från fastnaden. Ja, det var ett fel. Oj, det var kul. Vi får grunta.
Ja. Ska vi slå strax? Ska vi in i vassen? Nej, men vi kan slå. Vi kan slå. 4, 3, 2, 1. Rodrille, prova. Nu. Där får man placeringen då. Okej, klart förslag. Då 5, 4, 3, 2, 1. Så då är det där. Då varmt och skönt har varit. Ja. Lagom 5 då. Eller går vi förbi. Med våld. Jag har inte ens tänkt på om det har varit varmt och kallt. Ja, det har varit jättevarm i temperatur. Det är uppenbart med temperatur med 20 grader kring. Fina sommarkvällar nu. Förkvällar. Ja, inte igår. Var det igår? Ja, det regnade, ja. Ganska mycket. Oj, vi klarar precis på igen. Oj! Mm. Klockan? Absolut. Hoppa! Ska vi fylla om? Ja, det är grillkorv alltihop. Jaha. Det är värsta partyt. Samma som vi hade sist igen. Jag skjuter fram nyckeln lite här. Det får man. Jag startar också där marinen ändå på plötsligt. Vad gör med det då? Power on-knappen. Och sen så trycker jag på stora start när jag startar. Super. Linnea, har du lust att släppa igenom då? Vad
kan köra den här ändå. Vad vill ni ha? Den är inte längre än den. Bra skotplats. Ja, men, vilka slag. Ja, det är bra. Ja, men det satt ju som en späck. Liksom. Ja, det är inte fliken. Bra. Ja. Bra. Men jag är ute i en rumpa där, alltså det känns som att det var svårt att sitta där nere i brunnen. Ja, det är inte så bra. Det är inte så bra. Första tävlingen någonsin. Men det här blir det inte så bra. Det är inte så bra. Jaha!